Ja, då står Line Up TV med Mikael Karlberg, tränare i Borg. Ja. Ja, tråkigt. Varberg var mycket bättre än oss i 30 minuter. Vi var lite starkare än Varberg sista 30. Men Varberg vinner med 5-3 och det får väl anses som välförtjänt eftersom det gäller att göra fler mål än motståndarna. Ja, men Varberg var bra. Första 30, väldigt bra. Vi stod lite grann på hälarna. En rättvis seger då, tycker du, till Varberg? Det är alltid rättvist eftersom det gäller att göra flest mål. Och Varberg gjorde fler mål än oss. Det... Vad var orsaken till att Varberg vinner då? De har ett bra passningsspel, mycket rörelse. Vi är inte tillräckligt aggressiva för att kunna stoppa det passningsspelet och då får vi problem. Hetar den oss på något sätt och vi förlorar många närkamper som vi egentligen ska vinna, som Varberg vinner istället, och det gör att vi får svårt att komma in i det riktigt. Några skador i båda lagen? Ja, så är det alltid. Fortsättningen nu då? Det var en viktig match, viktig poängmatch kan man säga. Nu sker det, vad blir det? 8 poäng. Ja, nu får vi säga grattis till Varberg till att vara topp 4. Sen får vi se hur pass högt Varberg kan klättra. Vi får kriga på och göra allt för att ta femteplatsen. Det kanske blir en kvartsfinal eller lite längre fram ett möte med Varberg igen. Det är väl inte helt omöjligt som det känns. Lycka till och tack för att du tog dig tid med intervjun. Ja, tack.